Det här är en meditation som kallas mjukna, trösta och tillåta. Det här är en övning där vi jobbar med medveten närvaro och självmedkänsla för att möta svåra känslor och jobba med dem i kroppen. Så hitta en bekväm ställning. Du kan sitta eller ligga ner så som det känns bäst för dig just nu. Ta gärna ett medvetet djupare andetag. Och verkligen känn kroppens kontakt med underlaget. Känner du stöd från det som håller din kropp? Och känn kontakten med underlaget. Lägg nu gärna en hand eller två över hjärtat eller någon annanstans på kroppen som det känns bra för dig just nu. Och låt handen påminna dig om att ge dig själv kärleksfull närvaro och acceptans under den här övningen. Verkligen känn handens kontakt med kroppen. Kanske är handen varm, kanske den kall. Och bara upplev den här beröringen. Se om det är möjligt att känna den omsorgen som finns i din hand. Hur den nu ges till dig själv. Så ta gärna några djupa medvetna andetag och bara känn handens kontakt med kroppen. Och låt nu uppmärksamheten vara med din andning. Och du kan välja att låta dina händer vara kvar. Eller du kan låta handen komma tillbaks ner. Så upplev din andning. Känn varje inandning och varje utandning. Verkligen uppleva det här andetaget. Och plocka nu fram någonting som är sådär lagom jobbigt i ditt liv just nu. Det kan vara problem med hälsan. Det kan vara människor som mår dåligt runt dig. Eller det kan vara någonting annat. Och plocka nu fram den här situationen och
och se den framför dig. Låt den fylla ditt sinne. Vart var den någonstans? Och vem? När det blev jobbigt. Vad var det som hände? Så att verkligen gå tillbaks till den här situationen. Se den framför dig i ditt inre. Eller om du har svårt att se bilder, tänk på situationen. Så att du känner att du får kontakt med känslorna som den här situationen väcker. Och nu när du tänker på situationen eller ser den framför dig, lägg märke till vilka känslor är det du upplever just nu. Och se om det är möjligt att sätta namn på den eller de känslor du har just nu när du tänker på den här situationen. Kanske blir du ledsen? Kanske blir du orolig? Eller rädd? Eller kanske känner du ilska och du är arg? Eller är det så att du känner sorg? Förvirring? Eller är du förtvivlad? Eller känner du hopplöshet? Och maktlöshet? Så sätt namn. Jag känner ilska. Eller jag känner ledsenhet. Att säga det. Och upplev nu känslorna i kroppen. Våra känslor har både en mental bit, alla tankar som finns runt. Men de finns också i kroppen. Så se nu om du kan känna den känslan som är starkast. Var sitter den? Kanske finns den i bröstkorgen. Eller kanske har du en klump i magen. Eller i halsen. Kanske kan du känna hur det tåras bakom ögonen. Eller kanske känner du av muskelspänningar eller börja bli. Och se nu om det är möjligt att stanna upp just där i kroppen där du känner den här känslan som mest. Exakt vart sitter den? Hur stor är den? Någon form, färg, är den kall eller varm? Att verkligen bara utforska. Så börja nu att se om det är möjligt att låta den här känslan få mjukna
du kan. Föreställ dig att det är som att det mjuknar runt kanterna. Mjukna. Inte för att ta bort känslan, men ge den uppmärksamhet. Att våga vara där och känna den här i kroppen. Du kan låta den mjukna. Kanske är det också så att du vill kan andas till den här känslan. Få nimmelsen i kroppen att låta andningen komma just dit. Så vi andas in och så andas vi till det här stället i kroppen. Och när du andas ut så andas du från den här fysiska förnimmelsen. Varje gång du andas in kan du ha med det här ordet. Mjukna. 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 Så att verkligen bara vara med just den här känslan i kroppen och ge den uppmärksamhet. Låta den få mjukna. Och kanske är det så att när vi känner på den här känslan i kroppen kan det vara så att du vill lägga en hand just där du känner den här känslan. Kanske att stryka lite lätt med handen över det här stället. Men som om vi klappar om ett litet barn som kommer till sin förälder och har det jobbigt på något sätt. Kanske sätter vi barnet i knät och håller om det. Kanske klappar lite lätt. Stryker lite lätt. Att hålla om med dig själv nu. Hålla på eller klappa den här kroppsdelen där den finns, den här känslan. Kanske säga några tröstande ord. Det är okej. Det är jobbigt det du känner just nu, men det är okej. Jag finns här för dig. Finns här för dig nu. Jag ser att det här är tufft för dig. Jag ser hur du kämpar. Jag finns här för dig nu. Vad behöver du höra när du känner den här känslan? Vad skulle du sagt om det var din bästa vän som var i din situation? Tillåta dig att säga de orden till dig själv just nu. Åh, vad jobbigt det här är. Jag finns här för dig. Jag bryr mig verkligen om dig. Jag vill att du ska ha det bra. Så att trösta. Se. Lyssna på den här smärtan som finns i den här jobbiga situationen. Och ge den omsorg. Och
också se om det är möjligt. Är det möjligt att tillåta den här känslan att få vara här? Det här obehaget du känner just nu. Är det okej? Okay? Är det möjligt att tillåta det att få vara här? Att du just nu kan vara med. Att du kan finnas med dig själv. Bara tillåta dig att känna just det som du känner nu. Utan att dölja någonting. Utan att täcka över. Men bara låta det här få finnas. Att släppa eller att sluta sträva efter att ta bort det här. Som vi så ofta gör när vi känner det som är jobbigt. Vi vill bli av med det. Kan vi bara tillåta det här. Att få finnas just nu. Att känna det. Trösta det. Och kan du tillåta dig själv. Att vara precis som du är. Precis så här. Även om det bara är just nu. I denna stund. Kan tillåta och acceptera. Så vi mjuknar. Vi tröstar. Och vi tillåter. Vi mjuknar. Vi tröstar. Och vi tillåter. Så att verkligen tillåta dig att känna känslan i kroppen. Att sätta namn på den. Och låta den mjukna. Som att vi låter den smälta runt kanterna. Och vi kan trösta oss själva med hjälp av ord. Trösta. Det är okej. Det här är tufft. Men jag finns här med dig. Det är okej. Jag är okej. Precis som jag är. Och bara tillåt. Tillåta det. Att vara precis som det. Jag behöver inte förändra någonting. Jag kan bara låta det vara precis som det är just nu. Så bara vara med det som är. Precis. Som det är. Andas med det. Och jag får vara precis som jag är just nu. Mjukna. Trösta och tillåta. Mjukna, trösta och tillåta. Jag tillåter. Det att vara precis som det är.
Så släpp nu taget. Bara tillåt dig att vara en liten stund. Känna kontakten med underlaget. Känna hur det känns i hela din kropp just nu. Om en liten stund så hör du ljudet av klockorna.